Tja! Viktor här från Sportfiskeprylar. När fiskarna börjar bli slöa på grund av kallt vatten eller kanske för att du har riktigt högt fisketryck i ditt hemmavatten, då är ett sätt att börja pillra upp de här fiskarna det är att fiska mer finess. Självfallet kan du ju fiska med en mindre paddeljigg eller med en dropshot eller något annat, men just nedrig har visat sig vara ett riktigt bra alternativ när fiskarna står och segar på botten och de vill inte ens kliva upp en millimeter för att klippa ditt bete. Att man sedan fiskar nedrig med ett riktigt lätt spö, det gör inte saken tråkigare. Namnet nedrig är egentligen inte mycket mer komplicerat än att det döptes efter personen som uppfann jiggen. Ned Cady. Och även om nedrig är relativt nytt i Sverige så användes faktiskt en liten mushroomskalle och en liten finessmask redan på 80-talet i USA. Tekniken blev sedan lite bortglömd, men den blev återigen populär när ingen mindre än Kevin Van Damme introducerade Cady för elastikprototyper från Seaman. Och som många av er säkert vet så är ju elastik starkt flytande och det ledde helt enkelt till att jiggen ställde sig sakta upp i botten och det blev en helt ny presentation. Och det här sakta ställande sig upp och att den står på botten hela tiden, det imiterar perfekt en liten betesfisk eller en kräfta eller någonting som går att käka längs botten. När man pratar om nedrigbeten så brukar man oftast prata om dem i form av flytande material och icke-flytande material. Och här finns det faktiskt ingenting som är bättre än andra, utan det är snarare att man får två olika presentationer. Men med det sagt så går det att fiska allt möjligt på en nedrig. Och det måste inte stå ned på paketet för att det ska vara ett nedrigbete. Ibland så vill fisken ha någonting som lägger sig lite på botten. Den ska inte alltid stå upp och då använder jag mig av en jigg som inte flyter helt enkelt. Gärna i form av den här klassiska, korta, tjocka masken som är kanske det mest klassiska nedbetet. Men ibland vill fisken ha någonting som ställer sig upp och det är då jag väljer det här flytande materialet och det imiterar egentligen en liten kräfta eller en liten betesfisk som hoppar på botten så här och letar efter föda. Och som sagt, i de situationerna så väljer jag en flytande jigg. Men viktigt att säga att många av de här flytande jiggarna, de smälter det mesta de kommer i kontakt med. Och därför bör de förvaras i den påsen den kommer i. Och det finns otroligt många smarta lösningar, små väskor och allt möjligt som du kan i sin tur förvara påsarna i. Och fördelen med det här är att det är otroligt stryktåligt. Du kan fånga hur många fiskar som helst på det här betet. Det vanliga gummit kan du förvara genom alla klassiska regler. Liksom att motor för sig och skrikiga färger blandade med skrikade färger och dova färger med dova färger. Men jag tycker inte att du ska snöa in på bara det ena eller andra, utan jag tycker att du ska ha en liten setup med sjunkande jiggar eller vanliga jiggar och en liten setup med flytande jiggar, för du vet aldrig vad fisken vill ha, speciellt inte när de är så tröga så att du fiskar nedrig. När det gäller typer av jiggar så är det viktigt att återigen säga att det går att fiska allt möjligt på nedrig. Men jag tänkte att vi kunde gå igenom lite olika typer av jiggar, vad man ska ha för spö, lite vad man ska ha för lina och rulle, men också vilken typ av jiggskalle man ska ha. Men jag tänkte även att jag kunde slänga med några knep som jag har lärt mig genom allt från YouTube och mina små spektakel när jag har varit ute och pillat fisk med nedrig. Själva jiggskallen är kanske ett bra ställe att börja på och det här beror på att jiggskallen påverkar vilken utrustning du ska välja väldigt mycket. Nädskallar är oftast platta längst fram och det är för att säkerställa att jiggen faktiskt ställer sig upp, rakt upp när den landar på botten. Skulle du ha en vanlig rund jiggskalle så hade inte jiggskallen ställt sig upp lika ofta. Den hade självfallet gjort det ibland. Men en platt skalle är bra för att du ska ha så goda chanser som möjligt att den ställer sig upp. Ofta är kroken dessutom av ett väldigt tunt gods. Och det är helt enkelt för att man ska kunna fiska de här med en väldigt tunn lina och med ett väldigt lätt spö. Och den tredje aspekten det är väl att man vill ha en ganska lätt skalle. Vilja ha. Det är en preferens såklart, men ofta så brukar man säga att en så lätt skalle som möjligt utan att du förlorar kontakten med botten.
Och min utgångspunkt brukar vara någonstans mellan 1 till 5 gram beroende på hur djupt det är. Och här får du helt enkelt laborera lite själv för att se vad som funkar för dig. Men tanken med en så lätt skalle som möjligt är att du vill ha ett så långsamt dropp som möjligt och sen så mycket spel som möjligt på botten när du väl har landat på botten. Men återigen, det beror väldigt mycket på hur djupt det är där du fiskar, vad du känner dig bekväm med och vad du känner när du jiggar. För det viktigaste är att inte tappa kontakten med botten, för det här är en bottennära presentation och du vill känna om du är på botten eller inte. Man behöver egentligen inget speciellt när man fiskar med näddrig, men ett spö med en kastvikt, säg 10-15 gram och en liten nätt 2500-rulle, en så tunn flätlina som du bara vågar och en lång fluorokarbontafs. Det är en riktigt bra start. Just ett lite lättare spö blir viktigt av egentligen 3 anledningar. Och som jag pratade om tidigare så vill man ju kanske ibland fiska med en väldigt lätt skalle. Och en lätt skalle kräver ett spö med en mjukare topp för att man ska kunna kasta betet helt enkelt. För det andra så fiskar man ju, som vi också pratade om tidigare, med en väldigt lätt krok med väldigt tunt gods. Och då behöver man egentligen inget styvt och kraftfullt spö för att sätta kroken, utan det räcker med att man lyfter spöet samtidigt som man vevar. Ett för styvt spö kan också öka risken att för det första räta upp kroken så att du tappar fisken, men också så kan den riva upp i abborrens mun ganska mycket så att hålet blir större än kroken, så kan det hända att kroken helt enkelt ramlar ut. Så ett spö med mjukare topp är riktigt nice helt enkelt. För det tredje så känner man väldigt sällan huggen på näddrig, för de brukar inte vara stenhårda. Utan det som händer är ju helt enkelt att betet kommer här, hoppar på botten, så kommer abborren och ser den och så bara suger den in den. Och vad som händer då oftast, det blir inte det här thunk som du får när du jiggfiskar, utan spöet kanske är lite laddat och så kommer hugget och så bara doink, hoppar spöet upp och då vet du. Och då kan du visuellt se det snabbare än vad du kan känna det. Så att kolla alltid på spötoppen så ser du när de här abborrarna kommer och bara suger in det här betet och minsta lilla pet. En annan väldigt viktig hjälp, det är faktiskt linan. Linan är oftast så lite halvspänd och sen när hugget kommer så brukar linan kunna hoppa till lite. Så att båda de här hjälper dig egentligen att visuellt se huggen snabbare än vad du känner. För att ett väldigt känsligt spö med en mjuk topp, det behöver du betala ganska mycket pengar för helt enkelt, och det behöver man inte nödvändigtvis. Så att, och sen ska jag också säga att de här reglerna med spötoppen och linan, de gäller egentligen för all sorts abborrfiske med gummibeten, likadant med jiggfiske. Kolla på spötoppen, den kommer hoppa tillbaka så här när du får hugg. Eller linan, den kommer hoppa till. Så att om inte du gör det redan, så testa det nästa gång du är ute och du kommer märka, jag kan garantera dig att du kommer se fler hugg än vad du kan känna. När det gäller rullen så vill man gärna ha en rulle med en schysst linuppläggning. Och framförallt också en väldigt jämn och fin broms. Du fiskar ju oftast med en väldigt tunn lina och när fisken drar så vill du inte bara veva och köra på, utan du vill ta hjälp av rullen och det lättare spöet så att den kan få ta lite lina, så att inte linan går av. Och det ökar faktiskt chansen. Får du din livsfisk på så vill du gärna ha det så att du kan få in den i hoven ordentligt. Den andra viktiga aspekten är att man vevar in ganska mycket slacklina, så att både en bra linuppläggning men även en högre utväxling, gärna en 6-1 på haspel eller en 7-1 eller 8-1 på en multirulle beroende på storlek är faktiskt fördelaktigt. Tänk också på att inte välja en för liten haspelrulle när du fiskar med näddrig. En större spole gör så att linan flyger av lättare från spolen helt enkelt, så att du kommer lite längre. Speciellt med de här lättare betena. Så att en rulle i 2500, kanske till och med 3000 storlek, om det balanserar bra på spöet, är faktiskt att rekommendera. En 1000-rulle funkar jättebra det med såklart. Men återigen, det är lite preferenser. Men jag kan känna att den skjuter inte linan riktigt lika bra som en större rulle. När man väljer lina så tycker jag att man ska välja någonting som man själv tycker syns bra. Personligen så gillar jag chartreusgula linor till nästan
allt mitt abborrfiske. Helt enkelt för att det blir enklare att se, som vi pratade om innan, hur linan hoppar till när du hugger eller slackar. Och du kommer faktiskt bli förvånad över hur många hugg du kan se men som du inte kan känna. Och det är just det som vi pratade om innan också, att fisken ibland suger in betet försiktigt och kommer inte med fart, bara smack, tar det liksom. Och eftersom du har så lätta skallar så är det bra att om du väljer typ en 0,10 eller kanske ännu tunnare. En tunnare lina stör betets gång lite mindre, men det låter det också att komma ner till botten snabbare. Och risken är ju dock att linan går av helt enkelt. Specifikt vid bottennapp, när du kan liksom inte bara slita loss och så du kan annars. En tjockare lina kan du komma undan med en rulle som har lite sämre linuppläggning. Men samtidigt så kommer det vara svårare att hålla bottenkontakten med en lättare skalle, just för att det blir mer liksom, tryck av linan. Det behövs tyngre för att få ner den. Som vi pratade om innan så är det väldigt lätta skallar man vill ha. När det gäller tafs så använder jag en sån tunn som jag bara kan komma undan med. Finns det mycket gädda i vattnet så föredrar jag faktiskt en väldigt tunn titantafs istället för att gå upp till en tjock fluorkarbon. Men behöver man då verkligen en helt ny kombo för att fiska ned? Ja, det skulle jag inte säga. Men när man pratar om spön så brukar jag jämföra det med golfklubbor egentligen. Självfallet kan du stå och putta med en fet driver på greenen, men det kanske inte är den trevligaste upplevelsen, det kanske inte är det mest effektiva. Utan man vill nog egentligen ha lite olika golfklubbor för olika situationer. Och det är lite likadant med spön. Men just för Nedrig så räcker det faktiskt med ett spö som har lite mjukare topp och som kan kasta de här lätta vikterna som vi pratade om för att komma igång. Så här parar du ihop det med rulle som du redan äger kanske och sen är det bara ut att köra. Men skulle du verkligen vilja satsa på Nedrig och faktiskt andra finesstekniker, då skulle jag faktiskt rekommendera att kolla på ett spö som är väldigt känsligt och uppfyller de här kraven som vi pratar om. Vissa föredrar ett kortare spö när man fiskar finess. Oftast handlar det då om att ett kortare spö så blir det enklare att göra mindre rörelser med betet. Och man brukar få lite bättre kontakt. Eftersom spöet är kortare så tar det kortare tid för känslan att komma ner i spöet liksom. Och man får lite mer precision. Ett längre spö brukar ge längre kastlängder. Men framför allt så brukar det ha bättre egenskaper i aktionen när du drillar fisken. Och det kan, man ska inte underskatta det när man fiskar med så här tunna linor. Att en bra aktion på spöet är något som man borde tänka på. Som ni kanske vet så är ju abborrar riktiga strukturjunkies. Och eftersom Nedrig har en öppen krok så är det ganska stor risk att man får bottennapp. Speciellt om du fiskar kring gräs eller faktiskt i någon urban miljö där det finns allt möjligt på botten som man kan fastna i. Och när jag vet att jag fiskar på ett ställe med mycket gräs eller där jag fastnar väldigt mycket, då finns det två alternativ som jag brukar använda för att göra det här lite weedless. Det första är en helt vanlig näddskalle fast med en offsetkrok. Kommer det flera olika utföranden. Det här är ett väldigt effektivt sätt att fiska en Nedrig på helt normalt sätt, men man slipper fastna så mycket. Med en offsetkrok så kan det vara så att den här mjuka elastiska gummiblandningen att den åker av kroken. Och ett litet tips är då att det finns små pärlor som man kan köpa som man trär på och så sätter man den under precis kroken längst där fram så kommer inte betet glida ner. Det andra alternativet som jag gillar att fiska när det är mycket gräs och vegetation och skit på botten, det är en klassisk linkhead. Det som är nice med det här, det är att betet får en mycket rörligare gång. Så att jag föredrar att fiska det här med flytande gummi, för då när jag jiggar den här så kommer den åka efter och sen kommer betet sakta ställa sig upp så här. Och det kan vara riktigt nice ibland faktiskt. Och det kan till och med vara så att jag fiskar det här ibland med en vanlig öppen krok. Bara för att jag vill ha det här att det sakta ställer sig upp. Men som sagt, man måste lyssna på vad abborren vill ha för dagen. Så att man får prova runt lite och se vad de gillar. Att fiska med en Nedrig, det är otroligt enkelt. Och nyckeln till framgång är egentligen tålamod. Man kan variera med små hopp, man kan dra betet längs botten och man kan låta betet stå helt still och deadsticka det brukar det kallas. Och sen kan man också försiktigt skaka med toppen en liten dropshot. Men när jag säger skaka då menar jag verkligen små skakningar. För att tanken med finess och tanken med Nedrig är ju att presentera någonting som är väldigt naturligt.
och att betet hoppar runt som en tok där nere, det ser helt enkelt inte så naturligt ut. Men detta är ju bara liksom en utgångspunkt. Ibland kanske man vill ha en galet hoppande liten mast där du verkligen rycker hem det. Men jag upplever att det sker ganska sällan, och generellt när man vill ha det så brukar andra beten fungera minst lika bra. Och pauserna är, som jag sa innan, väldigt, väldigt viktiga, och de blir mer viktiga ju trögare fiskarna blir. Och när man pausar en nedrig på botten så det finns alltid lite strömmar, och du råkar alltid röra liksom spöet lite grann, så då kommer den få så här små vibrationer under vattnet. Så att ibland kan du hålla dig stilla liksom en hel minut. Så att ha tålamod när du fiskar nedrig, för att det är verkligen nyckeln. Jag vill säga det igen. Och det man försöker simulera, det är ju liksom en hoppandes liten betesfisk, och när de står och käkar, det är kanske inte en flyende betesfisk man vill imitera, utan den ska stå lite stilla, den ska stå så här och bara försiktigt vagga med svansen. Och det är oftast då nedrig är som bäst. Vill de ha en upp- och nerhoppandes galen jigg, då finns det faktiskt andra metoder som är enklare för dig att fiska, och som du kan fiska både snabbare och liksom med mer vibrationer. Men som sagt, det är abborren som bestämmer, och man måste lyssna på abborren vad de vill ha. Så att testa det fram med olika, liksom, hur du rör betet, så kommer du hitta någonting som funkar i dina vatten, och någonting som abborrarna som du fiskar efter vill ha för dagen. Sådär, då har vi gått igenom lite av grunderna kring nedrigfiske, och som i alla andra sorters fiskeguider så det här är ett utmärkt ställe att få lite tips om vad man ska tänka på, och kanske lite vad fallgroparna är. Men man måste ut och testa själv och lyssna på vad fisken vill ha. Så att det är inte säkert att liksom mina små hopp på botten funkar för dig, utan återigen, ut och testa vad som funkar för dig, och funkar saker för dig som inte jag har sagt här, så fortsätt med dem. Det finns inget rätt eller fel. Ut och fiska nedrig om ni har riktigt segt fiske. Skitfiske.